Kommer du ihåg den där scenen från Ghostbusters? När ett spöke våldtar en snubbe. Mm. Ja. Ska vi verkligen göra det här? Klart vi ska. Är vi redo? Anna, du tar med dig kamerautrustningen. Och Tom, du sköter filmningen. Jaha, vad ska du göra då, Mr. Ghostbuster? Jag tar med mig anteckningarna och kylväskan. Kolla här. Tror ni att det är han? Aaron Båts, ja. Han levde här mellan 1912 och 1976. Och enligt ryktet så mördade han 14 stycken unga, blonda kvinnor i det här huset. Ja, det är tur att vi inte är ung, dum och blond i alla fall. Vad var det? Säkert en mus som loppade. Ja, det han sa. Men nu jävlar! Vem fan är du? Angelica. Vad gör? Kolla här! Det är hans dagbok. Ja, det verkar inte bättre. Vad var det för något? Inget här. Du.